Hej och välkommen till mig. Jag sa ju till er tidigare i en video i den här veckan att jag skulle göra en specialvideo till er. Den kommer senare i eftermiddag eller ikväll. Så jag kan säga så här att det är en dricka som ser ut så här. Sen får ni gissa. Skriv en kommentar vad ni tror att det är för någonting jag ska testa. Men jag tycker att det ska bli väldigt spännande. Men nu ska jag testa en annan grej. Mer. Den här är ny. Mer. Mer sur. Sockerfri äpple och kiwi. Är i den här. Ta och lukta på den här. Det luktar ganska mycket äpplen. Nu ska jag se om den är god. Den här var väldigt, väldigt god. Den smakar typ såna här Granny Smith-äpplen tror jag det heter. Ni vet de här gröna äpplen tycker jag det smakar som. Där har ni de här gröna äpplena. Vi kan göra så här så blir det bättre. De äpplena tror jag att det är. Jag är inte säker. Eller om de har bara tagit en bild därifrån. Den här är sockerfri. Vilket är väldigt, väldigt bra. Tycker jag. Mer slasker har alltid sett så roliga ut tycker jag. För att de är typ jätteavlånga. Sen är de typ, här är de typ jättelånga. Sen är de typ runda. Ja, ni ser ju sträckorna. Men har ni inte testat den här så tycker jag att ni borde göra det då, om ni vill. Om ni vill skicka någonting till mig så kan ni göra det. Jag lämnar min mailadress här under så kan ni kontakta mig på den. Så kan ni få min adress. Men maila min adress så blir det bra. Ha en skön fredag så ses vi senare i en video. Ha det bra, hej då!